Tappar upp gamla Bettan. Vad tog vi om dagen då? Det är en jävligt bra förhållande. Just att det har varit blåsigt och regnigt i flera dagar. Och nu är det liksom... Nej, jag tror på det. Ja. Det var det här. Det brukar fisk på en gång. Här. Ja. Men man säger better safe than sorry. Det är jätta! Första kastet? Ja! Jag tänkte om det här då. Lite roligt. Oh. Han rymde. Quick release. Första kastet. Nej, nu är det din tur. Vanlig trefas. Mm. Jag har satt ihop den förut, den var stabil. Gissa vad du ska veta. Ja, bara de gula. Mm. Jag ser om jag kan gräva fram någonting. Så, där har vi. Den där. Ah, ja. Där har vi. Ja, det är en klassiker. Jajamän! Ja! Vänta! Torsk! Han kommer nu. Ah, yes, yes. Släpp mig tillbaka. Vad har du på nu då? Vi ser lite spärböj då. Fick du? Ja, 10-0 till mig. Ja, det är fisk på trolling. Expert level. Det här är nog dagens bästa i alla fall. Om det inte är jävla stock eller skit. Nej, det ser jag inte. Då doppar den emellan en gång först.